on hiljainen aukei lunta tää, sellainen me kauaksi vie. Ja onko taivallamme lämmittää, on sininen laivamme tie. Linnu, näen taivaalla miitellä. Linnu, näen valkoisen kiiltelevän. Lokki, katse taivaalla siirrytty. Linnu, jalla lento, niin taivaan. When I found you, the moon stood still on Blueberry Hill. I lingered until my dreams come true. The har ni blivit intresserade av att sjunga? Har ni någon skildan historia? Har ni att börja? Nå, egentligen så började jag på det sättet att då mina döttrar var små så köpte vi sån där Singstar åt dem. Ja. Och på den vägen så blev jag mer och mer intresserad när de höll på att prova olika låtar. Så då började jag sjunga också med dem. Pappa började? Ja. Så är på det den, länge sedan? Det är nog kanske en, ja, närmare 15 år sedan. Så. Mm. Och Ralf, hur började du? Ja, nu vad ska jag säga? Jag sjungde allt sedan jag var lilla pojk. Men hur nu egentligen börja vidare så... Ja, nu har jag utvecklats stunda för runda. Jo. Vad börjar du på? Är det spetaklig? Ja, jag köpte en keyboard och här nog varit utvecklad lite runda för runda. Jag har inte spelat så mycket på sista tiden, men finns kvar. Jo. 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 Hur träffas ni? Nu har jag egentligen... Då vi hade en karaoke-tillställning i Forsby för många, många år sedan. Så på den vägen började jag, för då kom Ralf dit och sjung också. Och så efter det så började vi prata och diskutera om det här musiken. Och på den vägen är det liksom, vi hade samma intressen. Och så... Har ni hållit på länge? Nej, egentligen inte så länge. Kanske det var en 4 år sedan. Och vi har ju färdats runt då, på det här karaoke-tävlingar som har varit allstans i och dem runt omkring i Finland. Och som längst har jag varit i Helsingfors på en final helt enkelt. Med 70 andra. Finska personer. Ja. Vilket språk sjunger ni då? Nå, egentligen så sjunger vi på alla tre språken som svenska, ja, finska och engelska. Ja. Ja. Och det här Nandis. Men mest hade ju blivit de här gamla, för min del åtminstone, de här gamla engelska. Elvis och Roy Orbison och Paul Anka och alla de här äldre låtarna som har inspirerat mig i och med att jag har växt upp med dem. Ja. Den typen av musik. Ja.
Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I should have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely things. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I made you feel second best, girl, I'm so sorry. Nå, hur är det med Ralf? Nå, jag drar nog mer egentligen svenska låtar, typ Vikingarna, Sven Ingvars. Och så drar jag nog på finska då. Sovarit, Janne Tulkki, och som jag tycker passar, för he går lite ihop med Vikingarna, de blir sovarit betarna. Så he går lite hand i hand egentligen. 10 000 röda rosor vill jag skänka dig. 10 000 röda rosor i ett mål. Du ska ta den som ett sommarminne ifrån mig. 10 000 röda rosor och min sång. Många gånger har jag varit kär, men aldrig lika kär som ni, och kärleken är du. 10 000 röda rosor vill jag skänka dig. 10 000 röda rosor i. Släng en slant ut i brunnen och önska dig någonting. Tänk på något speciellt som du vill ha. Släng en slant ut i brunnen, kanske just din dröm slår in. Jag kan hända den i verklighet idag. Lilla Anna står vid brunnen, tittar ner på slanten sin. När hon plötsligt hör någon ropa, säg, vad finns du flicka min? Och hon tittar ner åt vägen, där står pojken hon vill ha. Hennes dröm har blivit verklig och hon känner sig så glad. Släng en slant ut i brunnen och önska dig. Tänk på något speciellt som du vill ha. Släng en slant ut i brunnen, kanske just din dröm slår in. Jag kan hända den blir verklighet idag. Har ni vunnit några priser med när ni har uppträtt? Jag skulle säga att vi har nog gjort det. Att det inte något första pris, för det är ju jättesvårt i och med att man bor i Finland. Ja. Och det här Nandis, men allt är ju möjligt förstås. Men vi har nog vunnit andra priser, jag till exempel vunnit, och diplom har vi fått. Och
några såna medaljonger. Så. Ja, inte vet jag vad jag ska säga mer. Hej, just håller det här. Och det är ganska svårt egentligen då du är, vad ska vi säga nu, finlandssvensk och ska få försöka tävla på finsk. Så han får nog, han ska egentligen bjuda grönt till om man ska få riktigt bra. Till exempel om man skulle vilja att ni skulle komma och spela på någon tillställning, någon danser eller något, finns det möjligheter till det? Jo, absolut. Finns möjligheter. Jo, vi har så mycket låtar. Om vi lägger dem i lag så är, ja, hur mycket var det kännet? Egentligen, för att nå in på det här karavan som man får från nätet, så får du upp över 27 000 låtar, engelska låtar. Men det här, Nandis, nu har vi flera tusen låtar nu. Jo, det finns nog tyvärr på både finska, svenska och engelska. Så det finns nog. Har ni blivit inbjuden till några fester? Jo, nu har vi varit här nu. Vi har på några kalaser och bland annat senast lördag var vi ju i Forsby och drog karaoke. Och gick bra, skulle jag vilja påstå. Och så har vi varit i Jepo runt i olika 50-årskalaser och olika sådana tillställningar. Som med andra ord så menar ni nog fortsätter? Ja, jag skulle säga här, en avkoppling från det vardagliga arbetet. Vad jobbar du med? Jag jobbar inom metallbranschen och jag har en firma som heter Kock Metall och jag svetsar egentligen mest aluminium. Ja,
Nå, vann har du hopp? Är Forsby-pedasör, ja. Mm. Och jag började 1988. Just så. Mm. Så det blir ju några år. Men jag jobbar ju nu med annat än bara aluminium, och jag jobbar ju med vanlig svart järn, om man säger det, och rostfri. Båt, probelle? Ja, här brukar jag reparera ganska mycket. Och silt i sommar hade det blivit, för det är så lågt vatten i Lasmosjön. Ja. Det är bra på hav i elden. Nej, så är det. Jo. Ja. Ralf, vad jobbar du med då? Nå, jag är egentligen privatföretagare nu, jag är inom gräbranschen och jordbyggnad som så läs. Har du hållit på länge med det? Ja, nu är det egentligen, nu börjar det vara några år tar jag. Precis. Ja. Så med andra ord så sjunger ni som för nöjes skull och så, mm. så skrapar ni ihop en gadestans. Ja, får säga det, ja. Jag ska vara på nöjeskonto. I was dancing with my darling to the ten Tennessee Walls when my boyfriend I happened to see. I introduced her with my darling in a wine tables dancing. My friend in the ten Tennessee Walls. Oh, I remember the night and the ten Tennessee Walls. Now I know just how much I ever loved. Oh, I lost my little darling on the night they were playing in a beautiful ten Tennessee Walls. How much I ever loved. I lost my darling, my little darling, on the night there they was playing the beautiful and then as he was.